Susanne Axell var en återkommande och mycket uppskattad del av det populära programmet Fråga doktorn i SVT under nästan två decennium. Men i början av förra året kom chockbeskedet att hon bestämt sig för att sluta med programsuccén. Jag har funderat på detta länge att sluta leda Fråga doktorn och bestämde mig i höstas då jag sa upp mig. Jag blev tillfrågad om jag kunde, ville stanna till 1 mars 2021, vilket jag också sa ja till, skrev hon då i ett mejl till Nöjeslivet och fortsatte. Jag vill göra lite annat i livet efter dessa 18 år, slippa vara beroende av tåg som inte går och kommunikationer som inte funkar. Under förra veckan befann sig Susanne på en riktigt festlig tillställning med många andra kända profiler, nämligen Kristallengalan på Cirkus. För Svensk Dam berättade hon då att det kändes mycket roligt att vara på plats, jättekul och jättehärligt att det får bli fest igen efter coronaåren, sa hon till tidningen. Men i samma intervju berättade Susanne även om en viss besvikelse som hänger kvar. Under alla år som hon arbetade med Fråga doktorn nominerades nämligen inte programmet en enda gång till Kristallengalan. Synd att under 18 år så fick inte Fråga doktorn en nominering ens en gång. Det kan jag känna mig lite ledsen över faktiskt, sa hon.